Eslöv Radio, Sigurd Eva Ludvig. Taxa väntplats, bana 1-2. Eslöv. Då var det 2 stycken fallskärmar på väg ner från 4000 fot. Eva Ludvig från klubben, förbindelse bro. Sigurd Eva Ludvig, läser dig femma. Femma är med. Och Eslöv Radio från klubben. Eva Ludvig taxar ut för första eko. Eslöv Radio, Sigurd Eva Ludvig, taxar via bana tillbaks till väntplats, bana 3-0, Eslöv. Jaha. Det är spännande detta. Sådär ja, har lite svit i man allt. Före start, rod och kontroll. Ner. Höger. Ner. Så. Gott. Därför startläge 10. Höjd trim take off. Ställ in. Lite. Eller 728. 728. Landning rik och så rör vi inte den för den liten. Bränslekran båda. Gasar förvärmning kall. Påvärmer vi behov, det här behöver vi inte. Transponder enligt allt. Nödchecklista läst, det har vi gjort. Men får jag motorbortfall i starten. Tänk nosen, start 65. Landa rakt fram. Nödragspunkten är vindtäget, har vi inte. Eller avdragspunkten har vi inte lyft. Då bromsar vi till och
Avbryt starten. Starttid notera. Är det 7.18.19. Eslövar, hoppas jag att samtliga har landat. Här är Fritt. Eslövar, du Sigurd Ivar Ludvig ställer upp bana 3-0 och startar Eslöv. Bana 30, verkar bra. Speedvind från, lite från vänster, vi skärar lite åt vänster. Eller avdragspunkten har vi inte lyft innan vindtäget, så avbryter vi. Bara upp 17, kolla oljetryck, förnämma fötterna och så startar vi. Utan 100, oljetrycket ser bra ut. Minska på skärmningen efterhand. Ta med höger pedal. Bygger fart. Fart 65. Övergått stigning. Nej fan, nu ska jag ner också. Kolla nu riktmärke. Inte fladdra iväg. Där, trimma lite ner. Bär från hinder. Det flödde och var där. Två stycken fallskärmar på väg ner på nivå 1-0 och Olle Zäta sjunker söder utan Tanja och lång vänster farstråket 3-0. Flyga själv! Ja då. Där har vi kyrkan. Skulle säga att det är fallskärm. Alfa? Det blev bara den liften med kursan där. Ta höjden ut, inte höja den nu. Ja. Då är vi på tvären, hur ser parallellavståndet? Eller... Fram till skolkapp. Ja. Ja, kom. Är det och då är det, bränsle kan båda, landa i rik. Och bränsle sitter där. Ja, uppfattat. Äslöv Radio, Sigurd Ivar Ludvig, sväcker medvind, bana 3-0 Äslöv. Höjden, lite hög. Igen. På parallellavståndet, var är de där fallskärmarna? Ja, trimma den nu så slipper trycka. Parallellavståndet ser bra ut. Och gärna övarna lite. Eslöv, Olle Zäta, vänster basstråk 3-0, trafikfrågas. Och Sigurd Ivar Ludvig befinner sig på medvind, bana 3-0 vid i höjd med klubbhuset. Eslöv. Inga problem, jag hinner föra dig. Jag landar grässtråket. Ja, det är uppfattat, Ivar Ludvig.
Där har vi pådragspunkten, har vi inte satt ner hjullinjen än dess. Då drar vi på och går om, och så höjden inte sjunker lite. Och där är sättningspunkten. På gasen värmer till, landning rik. Har på gasen lite. Och vi är under 110. Vi kan plocka ut 10 graders klapp, fart 85. Ja, och så höjden ut. Ut. Och var är gården? Den är där. Vi har drivit in lite till höger. Farten är lite låg. Ja. Så då, och då kan vi svänga bas nu. Äslöv Radio, Sigurd Ivar Ludvig svänger basbana 3-0 Äslöv. Och låt den husen, dra lite på gasen, fart 75. Vad har vi Öresunds? Det har vi inte någonstans, vi kör Arltofta då. Så. Fart 75. Jag plockar ut 20 grader. Rimmar för dig. Ta höjden ut. Ja. Bilbanan ser ganska bra ut. Där kommer fallskärmar att se. Nej. Var är nu han någonstans? Har han landat? Ja. Äslöv Radio, Sigurd Ivar Ludvig svänger final, bana 3-0 Äslöv. Ja. Jag är inför farten. Det är hög. Hög fart. Hög. Den är lite hög. Kan du komma ner nu ifall han sopar? Det här bara ser bra ut, där fick vi stig. Ja, trampade rätt nu. Så var det från sedan. Alla hoppar landat. Jag får ta 10 där. Ja, där är vi för från in då. Här är det. Ja, nu sätter vi det nu.
Ja, vid kyrkan. Nej, nej, där. Jävla fallskärmshoppa. Det är blandning, båda, eller bränslekan, båda, blandning viker för gasarna och spolera ytslen, eller bälten. Ja, då svänger vi. Äste bra, du stiger i Ludvig, svänger med vind, bana 3, då är det slut. Hur ser höjden ut? Här är bra ut. Lite högt. Det är farligt. Det är inte högre i alla fall. Trimma. Och där är pådragspunkten. Har vi inte satt ner hjullinjen dess så drar vi på och går om. Ja. Och där är sättningspunkten. Bagagerummet till, blandning rik. Av lite på gasen. Ja, 10 grader. Och där har vi gården. Kan vi börja svänga in. Mitt vänster. Efter radio Sigurd Ivar Ludvig svänger bas, bana 3-0, Eslöv. Ja. Av 75. Här har vi den. Vi kan plocka ut 20. Ja. Ja. Vi får ett sjunk. Där har vi. I banan. Till vänster. Ingenting där. Ja, då svänger vi. Efter bra, du stiger i Ludvig, svänger final, bana 3-0, Eslöv. Av 65 nu, Ralf. Någonting.
Startsignal, bagagen för ramp av. Ja, vi tar full kläff här. Bygger fart, A65, övergått stigning. Nej, det var inte den grannaste heller, men vi kommer ju ner. Vi bara kommer ner en gång till. Konstig vind nu. Ja, färgen från hinder. Vad har vi nu tjaka? Nej, det är långt bort. Banan ligger... Ah, vi driver inte alls så mycket. Ja då. Och det är fritt där, och så höjden ut. Varberg, Sigridivax, Kall, kommer det siffran, 1500 fot. Passa fältet för att gå in på en medvind, 3-0. Vi här på förare, bränslekan båda, blandningen rik och bälten sitter där. Vi ska inte stiga. Nästa fritt. Nästa bra, du Sigurd Ivar Ludvig, svänger medvind, bana 3-0, full stopp, Eslöv. Okej, hur nailar vi denna då? Hur ser det ut här då? Det ser... Ja, parallellavståndet. Prima rätt nu. Nej, det var inte rätt. Där är det rätt. Där. Höjden ser bra ut. 1300, farten ser bra ut. Avtal ser bra. Det sjunker lite fortfarande. Inte pressa ner då. Här. Och där är pådragspunkten. Har vi inte satt ner hjulen innan vindtäget. Så har vi på och går om. Och där har vi sättningspunkten. Och där är förgasvärme till. Blandning rik. Lite av förgasen. Kan vänta på den. Ja, vi plockar ut 10 graders kläff. A85. Var har vi gården någonstans? Den är där. Nej, här är det check, turbulent alltså.
Ja då. Hänger vi här och det är fritt vänster. Ästa Radio, Sigurd Iva Ludvig, sänger basbana 3-0, full stopp, Eslöv. Ja, fart 75. Säger han nu, Ralf. Fart 75. Ja. Klockan 20. Fart på gasen. Fart 75. Hur ser höjden ut? Och så glidbanan ut. Har nosen lite. Där någonstans. Ja. Ja, för mycket. Och så är den ut. Har vi 75 någonstans. Här. Ja, alltså. Ut där, fritt. S. Eslöv Radio, Sigurd Iva Ludvig, svänger finalbana 3-0, Eslöv, full stopp. Öre. Fart 65. Är den ut? Kortfinal är det förvarmning kall. Var det rätt eller utan nu? Utan inte flyg nu. Nej, den var rätt så bra. Iva Ludvig till David Zeta. Alfa. Går jag och kör förbi här innan du startar? Får du svänga på andra hållet så länge så kör vi ut. Nej. Okej, dokej. Sigurd Iva Ludvig.
ut en elförbrukare av, den ska vara där, den kan vara där, den är där, vi tar flaps där, standby på den. Elförbrukare on, den är där, avionics.